Låt mig försöka illustrera problemen med vetenskaplig avgörbarhet och att förespråka skeptisk amnesti för religiösa anspråk. Din vän hävdar med bestämdhet att det bor små gröna män på en planet i en avlägsen galax. Såvida inte redovisningen kring hur han vet det här är extravagant så är det här ett anspråk som inte är vetenskapligt avgörbart. Den som baserar sin skepticism på vad som är eller inte är vetenskapligt avgörbart har alltså ingenting att invända mot det här. Men har man en generellt skeptisk hållning är det snarare intressant hur man vet än vad man vet. Det som kan antas utan evidens kan avfärdas utan evidens. Om vi nu tänker att dessa gröna små män börjar lägga sig i politiken. Genom sina profeter gör de moraliska poänger. De säkerställer positiv särbehandling inom politiken, både när det kommer till vilka juridiska rättigheter de troende har och vilka ekonomiska bidrag de har rätt till. Nu är anspråket dessutom religiöst. Digniteten i det ursprungliga anspråket har nu ökat. Att vara skeptisk är nu helt plötsligt ännu mer intressant eller intressant av flera orsaker. Men vill man som skeptiker ge religiösa föreställningar ett frikort så har man egentligen bara backat när det börjar att bränna. För skepticism mot religiösa föreställningar kräver sitt mod. Det är inte speciellt roligt att få sina religiösa föreställningar utmanade för dessa kan mycket väl vara en viktig del av sin identitet. Så innan man bestämmer sig för om man vill vara skeptisk eller ej bör man fundera på vilka motiv man har. Drivs du som skeptiker av viljan att bli populär eller drivs du av intellektuella motiv?